13, 11, at sier han, bestem definisjonsmengd og verdemengd før. Okay, vi skal begynne med A. Y er like med 2x, så tror jeg med 1. Og så kan vi tenke så her, kan jeg ha alle x her? Positiv, negativ, bråktal, rationella, irrationella. Svaret, om jeg svaret er jo, så skriver jeg alle reella x. Man kan betekna det på det sättet. X så att x är reelltal. Det här är, jag har inte ens skrivit här. Det här är defmängd. Och värdemängd. Det betyder att om alla x får vara där så jag har också jättemånga y. Så alla reella y. Det vill säga y så att y är reelltal. Om ni vill beteckna på matematisk sätt. B då. Vad säger vi? Y är lika med x upphöjt till 2. Och fråga igen, definitionsmängd. Fråga igen, då kan jag ha alla x här, negativ, positiv, rationellt, irrationellt. Svaret är ja. Så har jag x such as, eller så att x är reelltal, ett reelltal. Så alla x får jag här. Så alla reella x. Värdemängd däremot. Som ni ser här kanske. Om jag har positiv här. Det är allting den här blir positiv. Om jag har negativ här. Får jag negativ där. Positiv där, förlåt. Därför är det en kvadrat. Så det betyder att jag kan aldrig ha negativ i den här. Så att kan jag säga så här. X är större än, eller lika med 0. Det går också när det är 0. Så att x är reelltal. Nej, y förlåt. Det är inte x. Jag skriver en gång till. Värdemängd är y större än lika med 0. Men y är reelltal. Kan ni skriva. Förklaringen kan ni se också i er bok. Hur man läser den här på något sätt. C. Vad är C? F av x. Lika med roten ur. X är där med 3. Som ni ser här. Om jag har negativ a under kvadraten så får jag en error i min miniräknare. Så jag får inte ha negativ här. Vad jag får bara är från 0 upp. Så har jag x är där med 3 är lika med 0. 0 eller större menade jag. Så har jag x är lika med negativ 3. Och det ska vara högre, så om jag ändrar den nu. Om jag ändrar den här till ett annat beteckning då. Så kan vi skriva så här. Större eller lika med 0. Större eller lika med negativ 3. Därför om vi sätter båda led med negativ med 3 då. Så har vi. Det vill säga. Vad heter den här definitionsmängd? Blir det så här. X måste vara större än negativ 3. Men x måste vara element av reella tal.
Och Gardemeng. Det går i tre vis, så det är därför att jag använder det. Man skulle beskriva. Den här får inte vara negativ, så den här måste vara positiv, så i är större eller lika med noll. Det går också noll, men inte negativ. I får inte vara negativ, eller f av x får inte vara negativ. Men i är reell tal. Ska vi titta på det? Säger det till oss. F av x är lika med 2 upphöjt till x. Kan jag ha positiv? Kan jag ha negativ där? Ja, är svaret. Så definitionsmängd är alla x. Skriver jag den där nu då, hacket där. Så ska det vara. Alla x. Så att x är element av reella tal. Värdemängd däremot. Jag ska bara skriva. Värdemängd däremot. Om jag tittar på den här. Om jag får positiv där, då blir jättestor. För det är negativ, då blir mindre och mindre och mindre. Men jag kommer aldrig bli att ha negativ värde. Det är hela tiden positiv. Till exempel, jag har 2 upphöjt till negativ 5. 5, inte 1. Så får jag 1 dividerat med 2 upphöjt till 5. Det blir 1 av 32. Men det är fortfarande positiv. Så det spelar ingen roll om jag får x som en negativ. Jag får fortfarande positiv som i. Så i ska vara större än 0. Så att i är reellt tal också. Men frågan är varför är större än 0? Jag ska ge ett exempel där. 2 upphöjt till negativ 1000 kanske. Eller 10 000 om ni vill. Så det blir 1 genom 2 upphöjt till 10 000. Det här är väldigt, väldigt litet tal nu. Men den är inte 0. Det närmar sig till 0. Men det aldrig blir 0. Det är därför det i är större än 0. Aldrig når 0. Det kan bli jättenära 0, men aldrig det. Så det är därför vi skriver inte är lika med 0 där som vi gör det här. Här är det viktigt att vi måste skriva är lika med 0. Det går bra också med 0 där, men här det går inte. Kommer aldrig bli.